Jag drömmer om kärleken. Den stora kärleken som varar för evigt. Eller bara för en liten stund. Du hittar nog någon du också, säger mina kompisar. Och det tvivlar jag inte ett dugg på. Det har jag gjort flera gånger faktiskt. Problemet är bara att ingen hittar mig. Det kommer när du minst anar det, säger de. Och desperat går jag omkring och försöker att inte ana något. Men det hjälper inte.